Tjena allesammans och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på gracie kanalen Idag så ska vi nämligen summera omgång 17 och innan vi går in i den här videon så vill jag jättegärna att ni gillar den här för då ser jag att ni vill ha mer av de här typen av eh, videos och prenumerera på kanalen för då fattar jag att ni vill se mig på Youtube annars kan jag lika gärna skita i det. Äh, vi kommer ta dem i eh, logisk ordning där vi börjar med AIK Västerås. Västerås då som hemmalag. Två lag som mötte varandra i premiären av svenskan då AIK vann 1-0. valmatch som lika gärna kunde gå till Västerås del. Alltså att de skulle kunna ta en poäng som sämst där. Det känns väl lite som det var känslan. Men att Modesto ville annat. Och det kan man väl säga den här matchen också innehöll. Ett Modesto som ville annat och ett AIK som gör en extremt bra defensiv match. Kollar vi matchen Västerås gör mot Häcken. där man förlorar med 4-0, absolut. Men där skapar man fortfarande chanser. Och jag tycker att Västerås, bortsett från deras läge i tredje minuten, inte har en enda chans som de skapar på egen hand under hela matchens gång fram till minut 96, sista forceringen där, man vet att man brukar kunna få minst ett läge. Viktor Granat nickar i hans, hans kaliber, borde ju kunna förvalta den där på ett bättre sätt, men det gör han inte utan han gör ett mål i, under matchens gång där vi egentligen ger bort det och jag har snackat ganska mycket om det målet, vad jag känner om fokuset som vi lägger, vem som får ta skiten och sådär. Jag fattar att Nordfeldt får ta en del kritik med tanke på det ingripande att han gör, men jag tycker någonstans att det där läget är något som inte ens ska komma till från första början och det får Tycho sen ta på sig. Sen är det dubbeltabbe, men första tabben är den som bildar andra tabben då eller chansen till en andra tabbe och det är det jag syftar lite på. Sen är det klart Nordfält, så många syftar på att han ska ägas i straffområdet han ska läsa av den där passen från Tycho sen, men då blir det ytterligare att man försöker lägga fokuset på Nordfelt, att det är hans fel. Han ska göra bättre saker, Nordfelt eller Nordfälts kollega där. Och sen Han gjorde inte ett enda fel enligt många och det står jag inte riktigt bakom. Sen accepterar jag inte att man släpper in mål från den vinkeln, men eh, ännu en gång, det läget skulle aldrig komma till. Sen är det klart, en målvakt ska alltid vara beredd på att det ska kunna ske sådana där grejer. Spelare generellt ska vara beredda på att medspelarna kan göra misstag. Det håller jag helt klart med om, men eh, att han ska få ta all skit på det, det håller jag riktigt... Eh, det håller jag som en svag eh, grej hos många supportrar, men även andra som har sagt sin åsikt om det målet. Men det var alltså det tredje och sista målet i den här matchen. Slutar ju 2 till ett bortalag och AIK gör en jättebra match och det är väl för att man får första målet. Hade Västerås satt den där enda chansen har i tredje minuten hade man förmodligen skapat lite mer under den här matchens gång. Man hade haft 1-0 ledning. Vi vet alla hur AIK är vid 1-0 underläge så det hade blivit en väldigt jobbig och annorlunda match och det som har varit inne på mycket är att det är första målet vinner i AIKs matcher. Matchen mot Halmstad till exempel där gör vi också en otroligt bra match och det är för att vi ger oss själv ett bra läge med 2-0, sen släpper vi in mål i slutet. Här ger vi också ett otroligt bra läge med 2-0 som enligt Jonas Dahlqvist på något sjukt sätt är omöjligt att tappa. Jag har flera exempel att kunna slänga upp, men inget jag känner att vi ska snacka om här utan bara ett, ett citat som är helt sjukt att lägga i den typen av läge när man precis hade gjort 2-1 och vi vet ju alla hur AIKs och allting har sett ut. Men den här matchen tycker jag verkligen att den ser mycket bättre ut helt enkelt. Vi har snackat om deras mål, tänker jag att vi går igenom det första målet som händer i matchen, det vill säga Modesto, snick där. Jättedåligt försvarsspel, grymt inlägg, inlägg från Pittas. Och jag tycker någonstans att Modesto gör ett otroligt bra jobb där. Och jag skulle nog säga, och det här är inte jag ensam om att säga, men man har alltid tyckt att eh, Pittas kanske är den bästa avslutaren i truppen. Men ska vi se på lägen så är det väl alltid nästan att man känner att när, när Modesto kommer på chans då är det till stor del och stor möjlighet att det blir mål liksom. Och det känner man inte riktigt med Pittas i den här matchen när han har ett friläge. Han har en nick där också, ett grymt inlägg från Selina. Så någonstans får man lägga lite kritik på med. Som han kämpar den här matchen kan jag inte riktigt göra det och jag hade väl sagt annorlunda om vi hade förlorat. Då hade inte den här kämpagrejen räckt till som att, som att säga kan jag, kan jag påstå. Modesto är en otroligt bra avslutare, gör inte svårare än vad man behöver där, nickar ner den. Och sen har vi ju en som gör 2-0 strax därefter och det är ett mål som han gör otroligt bra. Sen tycker jag att man hajpar det lite för mycket. Det är, alltså det är ett otroligt avslut och det är inte många som får den där typen av träff. Majoriteten träffar den inte ens för den, den är inte jättelångsam eller sådär utan det, det är ett ganska men lagom inlägg. Många kanske missar den där bollen eller om de får träff så kanske det inte blir en klar träff. Men sättet som han, eller att man kanske till exempel skjuter upp den och 20 tusen meter över, men han får en kraft på den som är helt otagbar för en målvakt. En placering också, det är en blandning där. Det är inte bara en kraft uppe i det här taket, utan det är en placering i bortre hörnet, stenhårt. Omöjligt för en målvakt att ta som återigen får se bollen rulla in utan att ens hinna reagera på den. Det är sådana mål som jag tycker är fina att se på helt enkelt. Och det är två, alltså två härliga mål. Ett nickmål som inte går att göra på ett vackrare sätt nästan. Och sen ett avslut som inte heller går att göra mycket bättre. Det är väl uppe i krysset, men det är inget man siktar på direkt i det där läget. Då är det träffa mål som gäller. Sen resten är bara plus om man säger så. Ett otroligt mål, en otrolig match som jag nämnde där. Vi har några lägen ytterligare med Pittas, men det lyckas inte gå in. Men som det såg ut, så defensiven såg ut. Det tycker jag är imponerande sett hur vi ändå har varit defensiv de senaste matcherna. och eh, Otroligt bra, bra match, men vi får inte glömma bort att det är Jumba-laget man möter. Det vi däremot inte får glömma bort heller är att Västerås alltid skapar mycket chanser i sina matcher. Men här har man ett, 100 procentigt, man får ett till skänks och man har ett halvchans i slutet. Alltså det är två och en halv, om ens det, lägen i den här matchen. Och det säger ganska mycket om AIKs defensiva match och sen tycker jag att vi alltså när vi har 2-0, hade vi haft 2-0 under en längre period, då hade vi kunnat spela av den här matchen på ett otroligt läckert sätt. För det självförtroendet vi fick, den bekvämligheten man såg att spelarna kände, det var inte samma kroppsspråk. Det kändes bara som att nu, nu gör de sin grej och det, det är klart att det blir så när man har en 2-0 ledning. Man vet ju att okej, okay, vi kan släppa in ett mål, men vi kommer fortfarande leda. Man har lite andra känslor i Västerås, trycker på lite extra. Man kan kanske trycka igenom någon, någon skön passning förbi det press och skapa mycket yta. Äh, vi gör en jättebra match och det är såklart vi ska göra det mot ett typ ett lag som Västerås är. Men sett till den pressen, sett till hur vi, hur vi har sett ut så är jag imponerad och eh, det känns som att Micke är rätt man för det här. Nämen. Hej eleven! Och som jag sa i reaktionsvideon också så är Micke en tränare jag kommer välja att tro på nu på samma sätt som jag trodde på Bartos. Det är, det är på den nivån och Brennan för den delen. Det är väl lite rimligare att säga för Brännan var en tränare jag tyckte hade ett tydligt spelsätt och det känns som att Micke också har det på många plan. Jag tänker att vi ska lämna den här matchen, det blev ett eftersnack i den videon också så vi ska lämna den och gå vidare till ett lag som verkligen har kommit igång. Nu rör sig kameran här och det är inte en jordbävning hörni utan det är den här lilla krabaten. Du du kan lägga det i ditt hörn där. Oj, spyr du eller? Nu vet fan. jag slår ner det där i alla fall. Nej, men Ett lag som verkligen har kommit igång är ju Norrköping. Tre raka segrar efter den här jobbiga bottenkamsmatchen mot Västerås som man tappar i slutskedet av matchen. Men sen dess har man tre raka segrar. 1-0 hemma mot... Nu har jag glömt bort. Halmstad 2-0 hemma mot Kalmar. 1-0 borta mot Geiss Halmstad Kalmar kan man tycka så här, okej okay, det är matchen som Norrköping ska ta. Det är två lag som såg, eller har sett väldigt dåliga ut och det kan man fortfarande säga med tanke på hur Kalmar har sett ut, eller såg ut den här omgången. Men att vinna borta mot Geiss det är någonting som inte har hänt sedan premiären där BP lyckades trycka på en 4-0 vinst och man har varit väldigt starka där. Jag såg inte den här matchen med tanke på att den spelar samtidigt och det är väl, jag tror jag såg alla matcher på, alltså på, på ett plan så jag har inte sett alla hela matchen men eh, jag har sett en del av alla matcher och jag tycker att eh, jag har mycket att säga om dem. Men den här matchen har jag inte så mycket att säga om från att målet som görs, liksom en Norén, det är han som får ta på sig den där uh, absolut målvakten kan komma ut och hade det där målet gjort i AIK, gjort sig i AK, mot i AIK, hade AIK sett in ett sånt där mål, gissa vem som hade fått ta skiten. Inte man inte Sotte, inte Milosevic eller vilken nu mittback det är som spelar. Nordfält hade fått ta på sig den där för han inte sprang ut, han inte läste, han inte ägde sitt straffområde. Nu vet inte jag hur kritiken ser ut, om man skickar den på Norén eller om man skickar den på målvakten. Jag tycker väl att det är lite den situationen 50-50 att okej, okay, vad, vad fan håller ni på med? Men komiskt ändå att en Norén som vi fick se ut som en Prime Maldini mot oss, vi liksom slog in boll på boll, han nickar iväg dem. Det är ett ingripande som är riktigt, riktigt svagt och där fick han sig själv att se ut som ödegard från AK 2019 säsongen. Så nej, det var ett mål som var väldigt klumpigt och Norrköping har verkligen kommit igång nu. Tre raka noller också glömde jag säga att det är. Och det är ju motlag som mycket väl Norrköping ska kunna hålla nollan mot men sett hur det har sett ut offensivt så ser man riktigt, riktigt stabil ut där. Sen är det riktigt synd att Sessan är skadad och ganska tidigt i matchen. Victor Eriksson kommer in som jag anser är en otroligt svag spelare eller har varit det under säsongens gång. Sen får vi se nu när laget verkar vara lite bättre hur han presterar i ett mer fungerande fotbollslag. Sen är det så att Mitton Nilsson har kommit in och jag börjar få upp de här grejerna att han kanske är ska bästa målvakt. Men jag ska inte uttrycka mig om det än för att det finns tre, kanske fyra som, som jag ser som högre eller som är högre rankade än vad han är för tillfället. Jätteimponerande vinst att ta Sen vet jag inte återigen hur matchen såg ut. Jag såg dock en tweet på en guy supporter som menade på att Norrköping, ja men grattis, ni vann mot ett lag som har 8 av 11 spelare spelade division 1 för två säsonger känner Ni är maskade, ni spelar fult. Och då är det så här, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Säg om de grejerna för det var exakt så guys gjorde. 0-1. Men du kom ju in precis inte. Fina katt. Du kan ju inte be om att komma in och sen bli lack för att du är här inne och vill ut. Det säger ju emot sig själv. Det är som att jag, jag, jag vill ha pizza, jag får pizzan. Så skiter jag i pizzan. Någon har liksom valt att laga den och beställa och betalat. Det funkar inte riktigt, eller hur? Fattar ni poängen? Nej, men det jag ville komma till är att, att guy supportrar ska klaga på det. Det är lite såhär, när OK låg under 1-0 på Friends eller nationalarenan. Jag måste säga nationalarenan för Friends kan jag inte säga. Det som det nu heter låter bara oseriöst. Så nationalarenan. Där så maskade guys. Man spelade fult. Man filmade. Det är så man gör vid ledning. Ska folk kunna förstå det? Jag tar inte åt mig längre av när, när, när lag gör det. Sen är det klart, det kanske inte är så sportsligt, det kanske är fegt, det kanske visar på att man är ett bottenlag, vad fan vet jag, men Malmö gör så. Djurgården gör så. Bayern gör så, Kalmar görs. Alltså alla lag maskar och gör lite alltså långsammare saker vid en 1-0 ledning. Ett målsledning generellt och alltså till och med när man har 2-0 så maskar och filmar och man alltså det är så fotbollen tyvärr ser ut. Det är jätteäckligt i vissa fall att spelare kan fiffla och målvakter kan lägga sig ner och så men, men det är så fotbollen ser ut och det ut utnyttjar lag som leder. Så jag är så trött på det där snacket. Jag samma, det är klart, nu kanske jag uppfattar som att jag klagar på att guys gjorde det mot AIK. Men det är så här: man gör det vid 1-0 ledning. AIK skulle ju gjort exakt likadant och därför kan inte jag säga något annat. Så att man ska klaga på någonting som sitt, sitt egna lag gjorde veckan tidigare, det är lite dubbelmoral för det första men också helt efterblivet. Så Norrköping gör precis det man ska vid 1-0 ledning. Sen vet inte jag hur det såg ut om man gjorde det från när målet gjordes eller om man började göra det i 80 plus och framåt. Det är kanske lite en annan 5 om, alltså om man gör mål i andra minuten och maskar och sådär. Likt guys gjorde lite mot AIK, men det behöver vi inte gå in på så jättemycket utan. Norrköping tar en jätteimponerande seger. Man ligger inte på säker mark, det är mycket kvar att kunna säga. Men man har två poäng ner till kvalplats från att det egentligen har legat på en ganska stabil och komfortabel 16-15 plats där. Man låg ju liksom bakom Västerås när vi var klara i omgång 14 när Västerås precis hade slagit dem. Så hade man ju hade Västerås 12, Norrköping hade 11 och nu har fortfarande Västerås 12. Norrköping har 20. Så det visar ju också på att det kan, kan gå ganska snabbt och via en seger kan man ta andra segrar och håller man nollan börjar försvaret förstå lite. Norrköping kanske kan ta en plats. Vi, ser, vi, alltså, helt, vi leker med tanken. Man går rent. Man håller nollan i varje match. Det behöver vi inte tänka på. Norrköping kommer ha tuffa matcher. Man har inte alltså, satt på ett riktigt proven. Jag vet inte vilken man har i näst kommande omgång, men man får väl se det lite från den aspekten också att man inte har mött lag som man ska vara så här, oh shit vad bra vi är som vann över de här. Men sen är det klart imponerande vid mot ett guy som kommer från två sköna matcher och sådär. Och speciellt som har sett så bra ut hemma som han har gjort. Och jag tycker det är skönt också att min tippning, inte ser bättre ut, det gör den inte. Men det är i alla fall skönt att slippa det här tjatet om, okej, okay, för när det gick som sämst, då var det var, efter varje förlust. Så, så kom det in en sån, va, vad hände, Jag skulle komma på en andra plats. Men nu är det helt tyst. Jag vet inte riktigt om ni börjar bli rädda att, okej, okay, Norrköping eller Djurgården börjar tappa lite. Malmö börjar tappa lite. Vi leker med tanken, man är 11 poäng bakom ett Bayern. ligger på en tredje plats. Alltså det hade varit helt sjukt om det skulle bli någonting mirakel att Norrköping klättrar upp till den femte fjärde plats. för det, alltså, det ser jag absolut inte som omöjligt. Vad är det upp till Mjällby som ligger fyra, femma? Det, det är väl åtta poäng, något sånt där och vi har tretton ja, omgångar kvar att spela om vilket är 30 39 poäng va? Ja, men imponerande ändå Norrköping. Sen kommer man tappa, alltså man kommer ju vara i botten och härja. Jag, jag säger inte nu att man ska klättra upp till andra plats. men det hade varit kul och det hade varit så... Jävla skönt på många sätt. Men ja, det kommer inte ske. Men all kärlek till Alm också som har fått ha väldigt mycket skit men även där Nåler många käften om det. Jag har alla matcher i huvudet tänkte jag. För jag har ju inte datorn eller någonting framför mig med tanke på att min familj där sitter och kollar som på Scandia. Oh. Jag kan inte ens avsluta vad de kollar på för det är så jävla pin. Men fan kolla på det? Nej men det är väl BP Halmstad näst på tur. Där jag satte på matchen och tänkte att ja, men det kanske kan bli en skön match. Halmstad kanske med tanke på deras senaste vinst mot Värnamo kan göra något bra här. Då? 20 sekunder tar det. 25 kanske. Man ligger under med 1-0. Marcus Olsson. Man kunde ändå så här tro att okej okay, Marcus kanske är bättre än sin bror just nu. Men nej, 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 nej. Vad är det för självmål? Ganska snyggt självmål. Lite oturligt också såklart. Vi ska inte lasta hand på att det är deras eller hans fel 100% utan det, det är klart det är mycket flyt och mycket oflyt till Halmstads del. Sen tycker jag att BP är alltså brutalt jävla bra i den här matchen och att Halmstad får in en kvittering det är för mig helt sjukt för det förtjänar man absolut inte. BP gör en extremt bra första. Jag vet inte om de gör ett mål i slutet där i första eller om man kommer ut i andra gör 2-1 men man vinner till slut med 4-1. Och som jag nämnde precis, man gör en jättejättebra match. Man är överlägsna i perioder. Jag minns inte något av målen i princip. Jag minns bara sista målet där när Inhoppan, en ganska ung kille, ganska ny kille också dessutom, bara springer. Han passar inte, han bara springer och skjuter in det till slut. Det femte i matchen, 4-1 blir det totalt. Och jag tänker inte att vi ska snacka jättemycket om det här. Jag har ganska mycket om de tidigare två matcherna. Så um, ja, är det med det. Men BP har jag väl underskattat återigen. Det är sjukt att säga. Eller har jag överskattat Halmstad? Jag vet inte. Men jag tippar i alla fall 3 till BP i den här matchen. Det blir inte det, utan det är lite så det är. Att när jag är nära att sätta ett resultat, då händer ett mål i slutet. Eller då blir det något självmål där. Så det är... Ja, jag har lite otflyt med det, men jag hade rätt vinnare. Jag var ett mål ifrån. Ja, en bra match av BP. Det är väl det de får ta med sig. Och man börjar... Alltså med två vinster till så har man liksom 30 poäng. Och det brukar man ju kunna klara sig på. Dock så tror jag att det är... Fan, jag hatar att jag kommer säga något nu som alla har sagt. Men det kommer krävas mer än 30 poäng den här säsongen. För att hamna, eh, alltså inte hamna sist utan det, det kommer Västerås klara på under 20 poäng. Ja, jag har vänt helt från Västerås. Jag trodde att man skulle efter sommaruppehållet, lite värvningar, Viktor Granat och grabbarna, bara komma in och klättra. Men är eh, som det har sett ut så ser det väldigt svagt ut och matchen med Umeå AIK, det, eh, det visar verkligen att man ligger i botten. Och eh, man börjar förtjäna den placeringen mer och mer från att man tyckte att det var så synd om dem och sådär. Men eh, Västerås kommer hamna sist, men sen 15e platsen, där tror jag så att det, Kalmar ser jättedåliga ut nu. Men man kommer ta poäng, det är jag rätt säker på. Så det kommer, jag tror fan 15e platsen kommer ha Ja men minst 28 poäng i alla fall. Så här det kommer krävas mycket för att undvika kval och det gäller att man tar poängen då som BP gör i den här matchen på ett väldigt elegant sätt. Och Mellberg och Anders gör återigen en genomförd, väldigt stabil och fan, helt alltså, ganska sexig match alltså. Fan, man, man spelar bra så man, man har, När man har sitt flow då är man ett av de skönaste lagen att kolla på. Det måste jag fan vara ärlig med att säga för det är, är det fint att se ändå på många sätt den fotbollen. Sen hoppas jag man åker ut men det ser inte ut att det kommer bli. Så för tillfället. För Halmstad är några snäpp under. Västerås kommer att åka. Kalmar ser för jävligt ut. Och BP... Nej, vi får se. Jag hade väl fel som vanligt om Bromma pojkarna. Vi rullar vidare till Sirius mot Värnamo. Varför säger jag får säga alltid borta laget först? Värnamo-Sirius spelade alltså under gårdagen. Samtidigt som Djurgården mot Göteborg som blev fram framflyttad. Vilket gjorde att jag såg första halvtimmen, första 35 av den här matchen, jag tippar ju 2-0 till ett hemmalag. Det blir ju 4-2 till slut till bortalaget. Och det beror ju mycket på att eh, Sirius får en frispark som jag är lite så här tveksam till. Att Man får ju skjuta ett skott som målvakten räddar. Man får liksom det, men ändå får man frispark. Det, jag fattar ju att det blir någon slags fördel. Jag ska inte säga att det, är en, liksom, det är inte är domaren, alltså, han gör väl säkert rätt där. Men jag tycker det är lite konstigt att han får avsluta, målvakten får göra räddning. Det är lite som handboll, man kastar, målvakten gör en jävla sjuk räddning och sen blir det foul av någon konstig anledning. Det är lite det som händer där. Och det är en frispark som Leo Valta förvaltar på att Oh! Det är en frispark som Leo Valta för förvalt... Nej, jag ska fan avsluta det där. Det är en frispark som Leo Valta förvaltar på ett riktigt, riktigt bra sätt. Målvakten kan jag tycka, Rashid där, gör ett lite bättre ingripande, försök åtminstone. Det. Gör en John Alvbåge bortemot mot eller på Tele2 där det var någon match där man bara liksom, han slängde sig när bollen redan var inne liksom, som en riktig dåre. Men det ser i alla fall lite roligt ut. Du kunde gjort någonting bara för oss som tittar liksom. Men äh, jag tycker det är lite svagt där. Jag tycker det är halvsvagt av domaren och den regeln i, i, i sig liksom. Det är väl säkert korrekt. Man gör 1-0. Man gör 2-0, men då hade jag bytt till bordtennisfinalen som jag inte var ensam om att kolla på. Från att inte ha brytt sig alls till att... Äh. Men Det var väl mest att ja, nu är vi i final, vi kan vinna OS-guld liksom. Truls gjorde jättebra jobb, men det räckte inte hela vägen. Det är 2-0 mål där som görs. Då trodde jag väl att okej, okay, nu kommer de hålla nollan och visa att de är lika bra som bort mot Malmö defensivt. Men då tappar man in två snabba. Simon Thern inblandad i båda, ett, en assist på första, ett mål på andra och då tänkte jag att okej okay, nu är det lite skakigt men då kommer Joakim Persson om inte han gör 2-0, han gör 2-0, nej? Jo, han gör båda. 2-0 och 3-2 målet. Och sen får man en straff i Sirius som man förvaltar. Återigen via Leo Valta. Och man vinner alltså till slut med 4-2. Och Sirius, som är BP, jag har underskattat er. Jag har väl överskattat eh, Värnamo som fan. Jag vet inte. Det snackas inte någonting om Värnamo. Men man är faktiskt två poäng från 15 plats. Alltså det är inte bra för min tippning. Det är nästan på gränsen att det... Ja är ett av de sämre. Och det, det kan ju inte vara det sämsta, det vet vi alla, men det är ett av de sämre jag har gjort. Den här säsongen och overall, för, för, för att vara ärlig. De har någonting, men deras lägsta nivå och deras defensiv i många moment. Den, den kommer stab, slabbla för dem, som man säger. I någon typ av universum. Jag är lite besviken på Värnamo, tycker att man borde kunna göra bättre. Sen är Sirius inne i en period just nu där jag tycker att man är extremt bra. Och tro mig, alla Sirius-sportrar. Jag ser att ni är duktiga. Jag ser att ni har bra spelare, potential i er trupp. Och jag är väl hård som alltid mot Sirius. Det, det, det är någonting med, med vissa Vissa lag jag ser det bara som sämre än vad de är och det är inte för att... Ja, det är väl för att de är, det är de de är liksom. Sen Värnamo, varför skulle jag se dem som är ett bättre lag? Jag vet inte riktigt. Men de har spelare som är intressanta. Gustav Engvall, Elkovic och backen där, nummer 24 som jag tycker är extremt duktig. Men det är ja, lite målvakten. Min åttonde plats eller nionde plats som jag tippade här i halvtid i Allsvenskan för Värnamo, den börjar sinka bort. Och Sirius där som jag tippade på en tolfte plats var Gånger två. Ah, det, ja, Det ser också tufft ut, men man vet inte. De kan tappa någon. Det kan de mycket väl göra, likt Mjällby håller på att göra nu. För övrigt tappar ju extremt mycket spelare. kommer tappa Rössler här. Till Malmö, har tappat stål liksom, så backlinjen börjar försvinna. Den solida backlinjen som man har haft. Men nog om Mjällby, nog den här matchen. Vi rullar vidare till Djurgården mot Göteborg. Match som hade kunnat sluta, eller borde sluta annorlunda. Det vill säga att laget vinner. För att Djurgården, jag, jag sa det i gårdagens video också. Jag tycker att... Jag, jag har sett Djurgården göra många svaga matcher. Inte bara den här säsongen utan senaste åren. Trots att man ligger där i toppen, man, man tar mycket poäng. Man, alltså grejen att varför man gör det är för att man har en så extremt mycket högre lägsta nivå. än alla andra lag. Hade Djurgården inte haft det här lilla sista, inte de här i inte de här individuella spelarna så hade man legat på 15 femtonde, femtonde... plats. det var lite 5 Femte, sjätte plats nu för att spelmässigt ibland, det ser riktigt, riktigt svagt ut och man har haft flertal matcher, jag skulle säga upp till sex, sju matcher nu där man faktiskt är i sämre laget men ändå går därifrån med, med tre poäng för att man har de här spelarna, man har sista, liksom, sista grejen som krävs för att ta poäng i matcher där man kanske inte riktigt är så bra som man vill. Och det gör man ju också i den här matchen. Och Göteborg, alltså... Jag, jag såg väl någon Djurgården på Twitter som sa att han är ganska ä, alltid ärlig med att okej, okay, om det är laget som är bättre än vad vi är och det är därför det ser ut som det gör. Men där tyckte han att det var de som var dåliga och han fattar inte riktigt varför folk säger att Göteborg var så jävla bra. Och jag köper det väl på ett sätt för att Djurgården var inte bra den här matchen. Så som man spelade upp bollen, det har jag inte sett Djurgården göra på, på väldigt, väldigt lång tid. Man, man kommer inte ut Göteborgs press och Göteborg är ett lag som, det de har är det här alltså, vill de de var grisiga, då kan de vara grisiga och deras defensiv är väl någonting som man känner, jag i alla fall hyllar stundtals. Man kan göra det skitbra. Sen mot BP så släpper man in massa mål och, och här släpper man till knappt någon målchans. Eh, Djurgården har ju ett offside mål där. Eh, solklart, klart det är inget att snacka om. Eh, man har ett friläge med Fallenius, helt fel gubbe att komma där hade det varit nästan vem som helst. Jag snackar till och med om Tider, Terkelsen. Nej, kanske inte. Han hade inte ens hunnit kapp den där bollen. Men ni fattar vad jag menar. Det är ett läge som många djurgårdare, spelare där, hade satt, men inte Fallenius. Det är väl, alltså jag, jag kan inte hylla räddningen så Jag tycker inte det är något att hylla utan det, är, det där ska han ta bara. Den här är till och med Nordfält tagit och det säger det mesta. är Brolin också för den delen. Om vi ska vara riktigt hårda. Jag tycker att Göteborg gör en bra match. Mestadels för att Djurgården gör det dåligt. Men eh, man får inte ta bort heller att man gör det bra defensivt. Man, man stänger många spelare i Djurgården och många har hyllat Gulliksen, att han var den enda som kämpade och sådär. Jag vet inte om jag har svårt för, sett till Nord, alltså Nordfält, sett till hur Gulliksen spelar, men jag tycker inte riktigt att han, han var inte heller speciell. Han var en av de bästa, absolut, om inte den bästa. Men jag tycker inte det säger så mycket i en sån typ av match faktiskt. Sen tycker jag att deras backlinje håller. Teno gör en jättebra match. Eller jättebra är väl men han, han gör en okej okay match, inga fel. Danielsson samma. Berg har lite problem och det är många som snackar om att det återigen blir en sån här dal. Eh, eh, Kaib situation med Berg och japanen där. För att eh, japanen är eh, lite som Dalva och Berg är som Kaib är att man, man, är, man är duktig på de här offensiva grejerna, men man kanske inte riktigt har det här defensiva. Sen tycker jag att han gör en solid defensiv match och det är väl offensiv lite som spökar, men eh, det är väl skönt att ha två spelare på den positionen som kan göra det helt okej okay i många matcher. Och sen Ståhl avgör ju med sitt eller breddar ju poängen där, men han gör ju väl han han gör också en alltså Jag tycker backlinjen är inget att klaga på. Widell eh, ström absolut inget att klaga på. Det är ju en landslagsmålvakt och han gör ju aldrig något misstag och det gör han inte heller i den här matchen. Eh, faktiskt, målet är ju inget som han kan lastas på. Såklart inte. Han hade inte reflexerna med sig och det är ofta man inte har det, tyvärr. För Widell strömmen Men vilken målvakten den är alltså. De här bollarna han tog i vissa fall, det är, det är bara han alltså, en allsvensk som kan göra det. Oj, oj, oj. Han är så lång alltså. Han har bra räckvidd också. Han är snygg. Han är jävligt snygg alltså. Han kommer ha det kul i England om vi säger så. I Derby. Man märker att Sabovic saknas. Att man säger de där orden. Sabovic saknas. Det är helt jävla sjukt om man kan säga det. Men Sabovic just nu är Djurgårdens bästa spelare. Bessad Sabovic är just nu Djurgårdens bästa spelare nu när Samuel Dahl har lämnat. Bessad Sabovic är Djurgårdens bästa fotbollsspelare. Just nu. Besard Sabovic som förra säsongen Supporta snack om att man ville skicka en gratis, typ. Till att nu göra alltså, extremt bra saker. avgör matchen mot som mot Elfsborg, där man kanske inte... Återigen, man är inte heller jättebra där. Då. Vem säger att okej, okay, om Besard Sabovic har varit med i den här matchen, då kanske han också hade avgjort det här med någon skön assist, Eller som han gjorde i Svenska Kuppen matchen mot, mot Göteborg. Kör upp den från halva plan, och målvakt gör någon tabbe. Det kan ju bli sådana där grejer, hörni när en bästa en nyckelspelare, är på plan. Så man saknade alltså väl han extremt mycket. Lidsholm, jättesvag. Mange Eriksson, han kommer in otroligt dålig. Fattar att han inte får spela mer. För Han gör en riktigt, riktigt svag match. came, alltså det här inlägget han slår när de har fyra mot, när det är fyra mot fyra i staffområdet. Alltså det är så jävla uselt. Jag visste inte ens att allsvenska spelare kunde få till sådär dåliga inlägg. Och då har jag ändå sett Elbouzedi och grabbarna spela. 81 inlägg. Det var faktiskt helt sjukt och han var jättedålig i matchen. Sen snackas det mycket om ett rött kort för Djurgården på just Gustav. Jag tycker att enligt regelboken ska det nog vara rött. Den satsning, satsningen han gör. Sen att Irma och Jonas snackar om att han har tur att han inte träffar en, vad är det, Gustav Nor, Norlin där. Det är väl mer för att Gustav väl, nu är det väldigt fel för både heter Gustav Norlin, Dortschar den där sparken. Hade han velat 100% att uh, kan hade fått trött rött där, då, då tar han en smäll som kan göra att han blir skadad säsongen ut. Så det är en satsning och sådär och sett, som, sett till hur regelboken ser ut så är det ett rött kort. Alltså, det är inget snack om saken. Sen kan jag tycka att sådana där situationer kommer ske och när han alltså, ja. I min regelbok så är det där orange, jag hade förstått, jag hade kunnat ta ett rött kort. Så i min regelbok, vad det nu säger, så är det högst orange, han får ta gult. Han får liksom veta att gör du någonting sådär där igen, alltså, till och med om det är någon 50-50 grej, då kommer jag ta ut dig. För att äh, det, det, är, det är en satsning som skulle kunna sluta jävligt illa och det är det väl som sagt. Enligt regelboken, ett rött kort. Jag vet inte, det, det är bara att jag, jag, tycker man ska kunna... Det, det kommer att hända sådana där grejer i fotboll. Sen hade jag väl sagt annorlunda om man träffar, så det är väl det man får se lite. Sen snackade Göteborg också om att man ska ha en straff. Jag förstår det, det är inte... Jag tror inte han är mycket på bollen där. Men även där i min regelbok, jag vet inte vad regelboken säger, men uppenbarligen så snackas det om att det inte ska vara straff och det där. Det är fler som är inne på det liksom, så jag håller väl med där. För jag tycker det, han lägger sig väldigt lätt. för att han gör det. Man möter Djurgården borta, man har en bra period i matchen. Och det är ändå skönt för Göteborg att när man har den här bra perioden i andra halvlek så får man in 1-0. Ett, ett mål som jag tycker är extremt läckert. Ett mål som jag inte visste att Göteborg kunde göra. Ett mål som visar på klass från, inte bara Salmonsson. som slår ett extremt bra inlägg. Så här, lite skönt, så givet JVZ, otroligt bra målvakt, måste bara säga det. Men han hinner inte ens reagera på det där. Och säger en del när allsvenskans bästa målvakt inte tar den där. Det är fan sjukt. Och sen mellan där och sen ett skott som som, det är liksom, ja, vill du ta den där, då måste du chansa. Så. Det, det, alltså, det är jättebra avslut och lite som Besidovic. Det går inte. Du, du ska vara glad att du träffar mål och gör du det så ska du vara, som sagt, jävligt glad. Där sa jag en grej och liksom rund, det i en cirkel där, sa samma grej. Skit i. Jag imponeras bara av mitt snack ibland. Jag tycker jag är helt... Alltså i vissa fall är jag en magnifik, men i andra så är jag bara helt dum i huvudet. Jag tror att de flesta håller med om det sistnämnda faktiskt. Nej, men en äh, jättebra period av Göteborg. Man gör det jättes, alltså, jättesvårt för Djurgården defensivt. Så Sen, som sagt, den, det, det är faktiskt alltså, sjukt hur dåliga man är i den här matchen. Äh, men som jag nämnde, har man individuella bra spelare som kommer in. Japanen där slår in till ytterligare ett nyförvärv som man har gjort i form av Adam Ståhl. Han nickar in den där. Ganska passivt försvarsspel, står mest och tittar på bollen, han kommer flygande och då har inte målvakten som också debuterade ett nyförvärv då den här matchen, har ingen chans på det skottet. Och Djurgården får en poäng och det ska man vara jävligt glada för. Och Göteborg får väl känna lite på den här bottengrejen fortfarande. Att mot Västerås där, man kanske förtjänar att vinna med 1-0, släpper man in i slutet. Här, där man förtjänar att vinna med 1-0, kanske till och med vinna med 2-0, så släpper man in ett mål i slutet. Och det säger väl mer om Göteborg än om Djurgården om vi ska vara helt ärliga. Att Djurgården ska göra mål mot Göteborg är någonting vi bara förväntar oss. Sen att det ska dröja till den minuten och att det ska bli ett 1, -1 mål och det är det som avslutar matchen. Det är lite som det är, men eh, man tar en alltså, viktig poäng för Djurgården att ändå känna att man eh, inte förlorar. Det hade varit mycket jobbigare såklart. Sen är man väl besviken att man inte sätter filäge. Tymme tar något läge där också. Ett jättebra inlägg från vet inte vem det är som slår. Jag tror jag om de, ja, de är Adam Ståhl som gör ett jättefint inlägg där som hummet inte träffar på mål. Och sen, ja man har lägen, så hade man satt det. Jag tror mycket väl hade man satt någon av dem, friläget eller hymmets där, så hade man vunnit den här matchen. För då hade man steppat upp. Göteborg hade blivit väldigt nojiga. Man vet vilken sits man är i. Man hade backat hem och det hade inte gynnat dem. Men Göteborg gör en väldigt solid och bra match. Djurgården gör desto motsatsen, som man brukar säga. Göteborg får den att ta med sig spelet. Djurgården ska känna lite stressen då för nu har man Europa Matchen mot Häcken har blivit flyttad såg jag, så nästa allsvenska match är derbyt så man måste gå upp några snäpp för att inte skämma ut sig i den matchen. Sen möter man ett lag som har skämt ut sig eh, ja, mer än vad man borde göra under ett decennium. Men eh, ni fattar nog varför jag försöker komma. Vi går vidare till den sista matchen innan den här videon når timmen. Det känns som att jag har spelat in i så länge, men jag har spelat in i 40 snart. Helt sanslöst vad man kan gagga på. Nej men sista matchen är Kalmar mot Bayern. Kalmar som har vunnit mot Bayern i, eller inte tappat poäng, inte förlorat. Så ska man säga, inte förlorat mot Bayern på hemmaplan i Allsvenskan med publik. Jag vet inte var jag läste det här någonstans, men det var 16 eh, raka matcher utan förlust på hemmaplan mot Bayern med publik. Jag vet inte vad den här tweeten menar med det, men uppenbarligen att Bayern vann mot Kalmar borta under coronaåret. Det är väl så man får läsa dem, det, det lilla snacket. Så uh, Bayern har nu borta mot Norrköping, där man brukar ha tufft, vunnit. Man har borta mot Kalmar, där man brukar ha väldigt, väldigt tufft, vunnit. Och det är inga dåliga vinster heller. Eh, eller mot, vad fan blir det mot Norrköping? 2-1 va? Man avgör på ett offside-mål. Men här är så... Det, det, alltså det är helt sjukt vilken match man gör i Bayern. Och kallar man det absolut. Man kan snacka mycket mycket man vill om första målet där. Jag tror väl att det hade blivit en annan matchbild om inte Tecke hade fått in det där skottet som Samuel Brolin bör ta. Men han ser det väl för sent, jag har ingen aning om vad. hur man ska försvara det där. Men alltså hur man ska försvara hans ingripande, hur man ska försvara det kan man komma på hundra sätt bättre än vad Kalmar gör i det läget. Så det hade blivit en annan matchbild då, man ger bort matchen lite på det sättet. Och då får Bayern känna av en skön 1-0-ledning i paus. Man kommer ut i andra, man gör 2-0 ganska fort vad har jag för mig. 3-0, kommer inte snabbt därefter. Långt därefter. Och sen har Kalmar någon jättebra period, några extremt bra räddningar från han som till slut inte kan stå emot utan Simon Skrabb då kommer och skjuter in den i högt upp i på Påminner extremt mycket om målet som han gjorde. 1-0 avgörande matchmålet där mot Malmö hemma förra året. Väldigt mycket likt det avslutet som han gjorde då. Han har ingen chans på det. Och sen så är det ett 4-1 mål som stänger matchen via en... fan vad det är som gjorde det målet? fan kan jag glömma bort det här? Ah, ja, jag vet inte. Men eh, fyra mål gör man framåt. Eh, Kalmar visar att man är svaga defensivt, man är ett svagt fotbollslag. Man eh, gör mål på grund av att man har en Simon Skrabb som egentligen är eh, har väldigt, eh, ah, den bästa lägsta nivån i laget, troligtvis. Och, och Kalmar har mycket att jobba på. Inte bara att man ska börja få in poängen utan man måste börja fokusera på rätt saker. Det känns som att man är helt... Jag inte fan. Man, man vinner mot AIK här borta, man vinner mot Djurgården hemma. Alltså, jag fattar ingenting. Den här säsongen är helt absurd egentligen. Men det jag vill komma till är att Bayern, alltså, de, ser, de ser riktigt bra ut. Och jag börjar faktiskt ångra lite att jag inte fortsätter på det här att Djurgården kommer inte komma tvåa. Utan antingen vinner man guld eller kommer man trea. Och som jag sagt under hela säsongen, man kommer inte vinna guld. Vilket då innebär att man skulle komma trea och vilka kommer upp på en andra plats Kanske Bayern Och det är många Bajare nu som snackar om att jag inte sett av oss så här bra sedan 2019. 2019 vet väl alla vad som hände, det blev liksom guldstrid och sådär. Sen har jag sett många som så här, varför minns ni tillbaka till 2019? Ni gav ju bort guldet till Djurgården. Man bara, va? Vann inte Bayern gånger två mot Djurgården? Sen absolut i omgång 28, 29 där så förlorade man mot Malmö. Eller vann man mot Malmö vilket gjorde att man, ja när vi kollade tabellen, hade blivit kryss där för Malmös del så hade man ju gått och vunnit i Malmö. Men ni fattar. Jag vet inte riktigt varför man ja, man lägger de när Jag fattar ju varför Bayern ser tillbaka på säsongen. Det är ju sedan 2001 deras finaste säsong och det är som många, alltså många yngre blev kära i Bayern och så. Det kan man ju fatta för man var extremt bra där. Men skillnaden från då och nu är väl att man har en sämre offensiv först och främst, men också en extremt mycket bättre defensiv. Man har nu släppt in ett mål senaste, alltså helt ärligt, sen återstarten har vi kört, är det fem matcher, 0-0 mot Gais. De släppte in ett mot Göteborg, de släppte in noll mot BP, noll mot Melby. ett här mot Kalmar och då har man tre vinster, en oavgjord och en förlust. Två insläppta mål. Jag vill inte ens räkna på hur mycket man har gjort framåt. Det är väl de senaste matcherna här i och för sig, så tre plus två, det är ju fem och sen nu här nio mål har man gjort. Så 9-2 i målskillnad, tre vinster, en oavgjord, en förlust senaste fem matcherna sen återstarten. Sommaruppehållet kan man ju påstå att det är mycket väl heter. Där man har gjort det väldigt bra, speciellt de här senaste tre matcherna. Lite som när jag om Norrköping, mot motstånd, där man ändå förväntar sig att Bayern ska vinna. Men man förlorade bort mot BP förra säsongen. Mjälleby har sett väldigt bra ut den här säsongen. Och Kalmar borta har man alltid problem mot, men inte i den här matchen. Fy fy, för fy fan vilken match man gör i Bajen och Kim Helleberg. Alltså, han, han kommer vinna någon titel. Det är, man kan snacka mycket man vill om att det är Bayern han tränar, lalala. Men antingen cupen eller vinna Allsvenskan inom ja, men minst två, tre år fram. Han kommer inte vinna nästa år. Men alltså, alltså lek med tanken. Malmö har sålt Derek Cornelius, deras viktigaste spelare i princip. Bortsett från kanske, men han kommer de också sälja. För till har Haksabanovic, det ryktes om att man ska få in Rössler. Röste, Rössler mot Cornelius. Jag vet inte riktigt. De ska gå in i Europa, Man börjar tappa lite i ligan, har kvar Malmö, Bajen borta. Liksom så här, nu ska jag inte hypea upp Bajen för mycket, jag vill se dem testas liksom, mot ett lag som Häcken, Elfsborg, eh, ja, mot Malmö. Då de ser riktigt bra ut och de växer och växer hela tiden vilket jag trodde mycket väl att man skulle kunna göra med Kim Helleberg som mer och mer får in sitt spel. Och han är en spelare, eller tränare som kan få till spelare som inte är speciellt bra eller har sett bra ut som Pavel Vagic. Ja, det är liksom deras skönsspelare nu och en backlinje som verkligen fungerar. Markus Karlsson har slängt upp på mittfält som gör två assist för mig i den här matchen mot Kalmar. Så vi, vi leker bara med tanken. För att, att gå förbi Djurgården, det ser mycket väl kunna hända. Alltså när Djurgården går in i Europa, man har två derbyn kvar. Vinner Bayern matchen mot Djurgården så är man endast en poäng bakom och, och så. Men som sagt, vi ser Bayern sig lite mer prov. Men man ser, alltså man, man såg riktigt bra ut och man såg ut som ett topplag. Och sett till hur det har sett ut senaste tre matcherna, det är ju väldigt mycket så, då kollar man via, alltså då får man verkligen se det bara Bayern Men senaste tre matcherna så får man nog påstå att Bayern är det bästa laget just nu, har ja, bäst form senaste tre matcherna. Inte bara poängmässigt utan också spelmässigt. Det tycker man ser extremt bra ut. Sen är det klart, man kommer tappa lite. Men det snackas också om att Kim Hellberg har bra statistik på hösten. Ja, jag, jag är inte rädd för Bayern. det ska jag absolut inte säga för det kommer jag aldrig kunna vara. Men de ser intressant ut och de har någonting på gång. De säljer spelare, tar in unga spelare som de mycket väl kommer kunna sälja. och fått in en ny kille här också. Unga anfallare från Afrika där de jobbar mycket inom. Så ja, man gör mycket rätt. Fortsätter man på det här spåret så återigen, inom två, tre säsonger kan man mycket, mycket väl vara med och fighta som guldet på... Alltså redan när vi alltså, går in i säsongen, alltså när vi börjar tippa säsongen. Och jag börjar bli lite så här. Var fick jag inte bara på min eh, efterför säsongen-tippning? Att Bayern skulle komma tvåa, sticka ut lite. Nu stack jag ut med att sätter dem på tionde plats. Det är inte omöjligt att man hamnar där, man kan mycket väl choka och tappa någon gubbe här alltså, som går sönder. Men vi säger att man får igång Abi. Ah, han blir sin, in sin prime. Alltså då... Man, man har bizarre, man har ett mittfält som är bra defensivt, börjar få igång en målvakt som är topp tre. Kan till och med ranka en högre än så i Allsvenskan. Och, och en anfall, ett anfall som har potential, minst sagt. Ja, det är så, Vi leker bara med tanken, hörni. Kan Bayern vinna guld? Jag har väldigt svårt att se det, men alltså det är en konstig säsong det här, hörni. Men återigen, nu har Bayern åtta poäng mer än vad AIK har. För två omgångar sedan hade man två poäng mer. Det går ju skitsnabbt. Bayern kan åka på två raka förluster. Vi kommer aldrig kunna dra upp den här diskussionen igen för då är det totalt omöjligt. Men det är ändå någonting att bolla upp. Så det är väl dagens fråga. Kan Bayern vinna SM-guld 2024? Det är väl så vi avslutar det här. Då. Kan man avsluta på ett äckligare sätt? Ja, det kan man. Jag kom på massa äckliga sätt nu. Usch. Ingenting jag ska dela med mig om Glöm inte gilla, prenumerera, kommentera. Så hörs vi alltså imorgon När vi ska göra något som vi inte gjort på väldigt länge. Och sen på onsdag kommer det en speciell video. Men dit kommer vi. Tack återigen. Ni är bäst. Vi hörs. Shit vad jag snackar länge. här kommer ta ett år att redigera. Klart slut!